Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Nu är vi tillbaka igen. Cytros har gjort det en gång till. Han har gjort en 100 level death run som jag tänkte jag skulle försöka ge mig på. Jag vet ju hur den förra gick. Men det är väl bara att köra igång. 100 levelar, jag har inte ens sett den. Så jag tänker att nu precis i början här så är det väl förhoppningsvis ganska enkelt. Hoppas jag. Ja, det är inte bara Cytros, by the way, det är okej också. Båda finns på Twitch för den som är intresserad. Som jag sa, det bör ju vara ganska enkelt i början. Säger jag nästan ramlar ner. Oj, jag hoppar för långt. Det är klart att jag inte kan göra så. Måste. Ibland fungerar man inte som man ska i huvudet. Åh, inga jobbiga traps här. Och miss. Jag hoppar ju. Jag trycker på knappen. Den här kan bli jobbig. Fan, måste man hoppa exakt rätt tid eller? Okej, då det gick. Bugg. Här måste man hoppa rätt tid, I guess. Eller gör man så. Så. Vad ska man göra här? Aha. Aha. Bounce car. Let's go. Men såklart jag måste trigga dem först. Vad puckad man är ibland. Kunde man ju räknat ut med röven. Nej, trigga så. Okej, lite närmare. Bara 75 levlar kvar. Här vet jag inte hur jag ska göra. Ah, jag måste sätta mig där. Fan, ni är smarta alltså. Ni är för smarta grabbar. Eller? Eller? Jag ser ju, jag trycker på E. Jag försöker hoppa in i den. För fan. Nu så. Thank you. Alltså, ni förstår. Jag förstår inte hur mycket jag spänner hela kroppen när jag hoppar. Vill du inte hoppa här, Yvonne? Nope. De här jäkla runt hörnen, hoppen och sånt här. Jag kan inte sånt. Kolla det! Det är ju inte som att strafa i CS direkt. Så ja, tack. Okay.
ännu mer. Nope. Nope. Jag trodde man skulle börja, i mitt huvud tänkte jag att man skulle börja gå saktare bara för att det var vatten. Här då. Okej, okay, man måste veta vägen här eller? Let's go! Åh, jag var så beredd på det. Så dör jag ändå av den. Åh, sådana levlar är så goa. Ja, så gick inte den i lös. Den är mitt framför mig. Nej, jag hoppade ju! Alldeles för långt tillbaka! Det var inte meningen att hoppa tillbaka hela vägen. Nej! Men vad fan, jag är uppe! Jag ska ju inte behöva trigga skiten 3 gånger, då går det ju aldrig. Varför gör ni så här mot oss? Kom igen! Jadå! Let's go! Nu då? You're a beast. 50 levlar kvar. Jag fattar inte riktigt hur de här röda grejerna funkar. Får jag inte gå i dem när... Nej, det kan nog vara så. Kanske. Är det här bara att ta sig upp, eller? Känns som... Att jag inte fattar det i det här laget, alltså. Så jäkla dumt. Chillers. Vad ska jag med chillers till? Okej, okay, då man får lite boost av dem, ja. Det hade jag glömt. Frågan är om man ska få. Ja då. Gör mig ingenting. Jag klarade i alla fall banan. I hate you guys. Oh, I hate you guys. Nej. Jaha du. Det var visst sådana där. Eller var det mina? Mm. I can use that. Utan att ens vara lite ledsen. Nej, jag kommer inte ens upp med dem. Och där var de slut ändå. När man försöker fuska och inte ens klara det. Åh, vad nära det är. Den, åh nej. Nej, jag träffar kanten. Kanten igen. Vad gör jag? Åh, oh, det är så jävla nära! Ja då! Tack och lov. Jävla dålig. Men jag tänker så här kanske. Lite mer åt det hållet så hade det nog gått. Ja då. Jag borde kunna dubbelhoppa även här i och för sig. Bunny jumpa. Om jag ens kommer fram. Det gick. Mm. Is. Jag älskar is. I freaking hate ice. Ohoho! Ah, stopp! Ja,
Jag klarade den. Jag klarade den för fan. Men sluta puttas. Hoppla! Hoppla, jajamän! Jarr! Okej. Yeah. Vad händer om jag siktar mitt i hål? Nej. Hålet då? Oh, vilken flax! Okej, det var första som var riktigt jobbig. Almost there. Only 25 levels left. It will get harder now. Mhm. Det blir det. Ja. Oh shit, vad nära. Nej men. Men hoppa då. 2000 years later. Jarra! Let's go! Kom igen! Jag är gråtfärdig. Den här vill jag nog knappt testa ens. Och så jävla poison traps. Fan, det tar så lång tid att respawna. Jag orkar inte med. Jag blir galen. Tack så jättemycket för att ni har kollat på denna videon. Glöm inte tumma upp denna och glöm inte prenumerera om ni är nya. Cytrops kommer släppa koden idag, så glöm inte gå in och kika på hans kanal också. Ni subbar väl förmodligen redan på honom. Men där kommer ni själva kunna spela den. Lycka till! Lämna gärna en kommentar hur det går för er. Och vad ni tyckte om min prestation. Vi syns i nästa video. Ha det gott, hej!